vara en sån som får hålla på och vänna på pengarna. Det är inget att sträva efter, va? Jag har en fabrik, va? Vad gör jag då? Jag gör kanel. Går åt nu när hela Sverige bakar. Jag gör syntetisk kanel, va? Syntetisk. Helt syntetisk kanel. Går runt och tittar i min fabrik. Vänsterfilmen som kommer om natten spränger i min fabrik. Ser det som en sniken profitör som luktar kapitalistisk och dör. Fabrik, ja, det är inte så lätt att ha fabrik i Sverige då, och mycket med de jävla, vilket bakslag för mig alltså. Hela Sverige bakar gjorde sommar uppe om, det rullade inte in några kulor och är tvungen att vidta extraordinära åtgärder, va. Fick ta hit en åkerman som petade ner en bäck, va, så taket rasade in, fick ut lite försäkringspengar så att kunde investera i en ny produktionslinje, va. Jag skulle inte satsa på vanligt kanelsvannat pulver, va? Som pulver som man blir på kanelen, va? Ni förstår vad jag menar, va? Ja, vi kom igång med produktion. Kulorna börjar rulla in, alltså. Där ska ni tänka på om ni skaffar en fabrik, va? Pengarna som rullar in ska ni stoppa direkt i bakfickan. Visa aldrig pengarna. Kommer du ska ha dem, visst? Det är bara gömma pengar. Problemet är att man måste anställa också. Det är svårt att hitta folk här i Sverige som vill göra något alltså. De jag har fått tag i, vad gör? Ja, de vill sitta och läsa tidning och dricka öl. Rör sig knappt i fläcken, gör de. Sitter där, vet du. Sen ska de till tandläkaren också. Så det enda de sitter och hänger där. Och sen till tandläkaren, vet du. Ja, det var ju mer problem när taket hade rasat. Fick de ju böjas också. Vad skulle de ha ett skyddsombud också? Ja, det här fick jag avstyra med en gång. Alltså. De här skyddsombudet ut på fisket. Man ramlar ner i ett gruvhål, det vet du. Man har inte sett den på flera dagar sedan. Då ordnas det med det här då. Ja, det är problemet. Slutar inte med det. Det är en äldre där. Så skulle de gå med facket också? Där. Ja, vad skulle jag göra åt det? Jag fick bjuda alla på en skyddssemester. Ja, ändå var de nöjda. Glömde de det där med facket. Så det var ganska enkelt fixat alltså. Det går att fixa saker alltså. Ja, det är lite rörigt på kontoret va. Revisor sitter inne. Och det är en bra revisor. Det är därför han sitter inne va. Han kommer väl ut snart. Kanske, jag vet inte. Jag vet inte. Men det som var det stora problemet det var att få pulvret, det här pulvret och lukta kanel va. Vända mig till en tysk firma va. Tyskarna de kan va. Och den här firman de sydde kläder till nazisterna under kriget va. Så jag vet de kunde sin sak alltså. De fixade till så fick så här. Så att det började lukta kanel om pulver. Ja, det är en bra firma. De gör parfym också i små flaskor. Det här luktar väl ungefär som en ny hemkommen. Thailands vänster tror jag. De luktar och de luktar vet jag inte. Det är något sånt va. Så gör de tröjor också där det står deras namn. Kan inte säga deras namn. För kanske de blir arga vet du att jag tar upp då. Att de får vara med i det sammanhanget va. Kostar 2000 spänn en tröja. Så ska man ha en flaska parafym och en tröja så är 3000 spänn. Och där går folk runt. De tänker inte på att de sitter kläder åt nazisterna. Ja, de gillar väl det. De är väl nazister då. De som går runt i de här tröjorna. Får de gärna vara för mig alltså. Det skiter ju. Jag lägger mitt tröj där. Bara får fabriken att rulla. Så det gäller. Har man fabrik här så måste man fiffla lite. Och inte. Borde inte vara ärlig. Kommer ingenstans att vara ärlig. Så. Det handlar om att kunna fiffla. Annars kommer man ingenstans här i Sverige va. Så att ni ska köra på med det här pulvret. Jag har ju sett Breaking Bad. Jag vet ju. Vet hur man gör. Vet hur man lägger upp det va. Det här med pulver och sånt. Inget problem för min del va. Bara få ordning för de här anställda. Att om de gör någonting. Jag får ju gå och göra allting själv alltså. Får göra det. De bara sitter och hänger. Dricker öl. Fullt av ölbunkar överallt. Det är så dåligt alltså.
Men man kan inte ge upp, alltså. Det är den som är en entreprenörs viktigaste egenskap. Och inte släppa taget, utan det är den gamla vargen. Släpp inte taget. Häng i, alltså. Det löser sig. Annars är man bara ta i en åkerman och peta ner en väg till. Och dra in lite försäkringsstålar så man kan bygga upp en ny linje. Hitta på något nytt. Så är det. Vänstervridna som kommer att sprä ner min fabrik. Ser det som en sniken profitör som luktar kapitalistisk och dör. Vänstervridna som kommer att sprä ner min fabrik. Ser det som en sniken profitör som luktar kapitalistisk och dör.